Morsning, morsning, korsning, korsning. Nej men det var vad jag visste. Vad är det för dag? Jo, det är måndag idag, gladladdningsdag och bland annat och så. Sist ni var, fick vara med så fyllde jag i år. Och nu är ni välkomna igen. Jag är lite trött eftersom att jag har haft 3 stängningar i rad. Men nu är jag ledig 2 dagar så det är redo för att köra. Jag är redo för livets gång. Gud, alltså jag är så småsig. Alltså liksom man kommer så här och man tänkte, jag har energi, jag har redigt. Och liksom här jag råkade slå mig överfallslarm från jobbet. Men vad gör det om 100 år? Nej, liksom jag är så småsig. Alltså jag kommer verkligen här bara. Alltså jag skyller ju på att jag börjar bli gammal man. Jag är faktiskt hela 20 år nu. Och är gammal och sliten och vet knappt om jag kommer att överleva framtiden. Men välkomna till det rosa. Och kolla katten! Vill inte vara med mig! Nu ska vi se ifall jag har fått någon rolig post. Alltså det grejen är att jag är den som får minst post här i detta samhälle. Alla andra får, okej, det är skönt med någon post, så kanske vi är tidigt för det. Men nu faller vi på väg till stan. Vi ska få upp Nelly, vi har lite ärmer. Vi ska få lite systembolag, vi ska äta mat. Vi tänker att vi kan köpa lite mat ändå. Lönedag, så liksom why not. Sedan så ska vi även till Lyk. Vi måste köpa lite hudvårdsprodukter. Så det, saker tar ju slut tyvärr. Då måste man kyla upp lager så verkligen kommer upp till en ny nivå. Så att nu är vi på väg till stan och det blir night. Så ser ni hur skönt och fint det är vår. Solen lyser typ 10 grader ute. Sen ser det kul, jag kommer hem med kashmir, halsduk, fin rock för 3000. Så kommer jag här med mina sunkiga Adidas-skor som inte vet hur länge jag haft. Liksom kommer här och bara hej, hej, hej. Sen har jag också tänkt på en sak, säga här precis vid hållplatsen. Tänk att bo här, precis här. Ni som ser nu nära det här huset det är. Det är som det fönster där, det fönster där. Tänk om de bara kollar in och bara, har ni sex? Eller bara, vad ser ni på? Det är som jag sitter på tv och allt möjligt. Man kommer verkligen här bara, inget privatliv för dem tyvärr. Men de har ju själva valt att flytta hit en spårvagnshållplats här. En väl trafikerad led där. Eller väg kanske man säger. Så liksom, det är deras val. Nej men gud, alltså jag är så förvirrad. Jag fick ett sms här om att jag har en körlektion som börjar 13:00. Och jag bara, va? Vad händer? Vad sker? Så jag sa, men jag har en körlektion 13-14:25. Och så kommer man där och bara, okej, men jag skrev till Nelly. Och hon bara, men det är lugnt, jag är kär. Så här, så här, liksom, det löser sig. Men liksom får jag ändå panik över att jag råkade misslyckas med att kolla på min egna tid. Liksom, jag kan inte hålla koll på min egna almanacka. Jag börjar bli gammal, jag är ändå 20 nu. Jag har inte år tid med det här. Men, så vi ska mot körskolan nu i alla fall tydligen. Hörs med det, råkade glömma det. Och hon bara, det är lugnt, det är ändå din tid. Liksom, kom så snabbt du kan. Och jag bara, tack! Jag får så panik över, jag hade kommit att se att det är det värsta jag vet. Men, förvirrade Fred, han är fan klar med sin källekon. Liksom, jag orkar inte, liksom, hur kan man vara så dum som jag glömma bort sin källekon? Men det var att jag missar i 20 minuter, liksom, det får jag väl ta. Men nu ska vi bara vänta på att Nelly ska komma hit, sen ska vi till systemet, Lyko, sen ska vi äta något. Alltså, jag har inte ätit något, jag tänkte äta precis när vi sågs, men sen, vart inte riktigt så. Kärnan gick jättebra, jag måste fortfarande gasa lite mera. Kolla lite bättre skyltar, annars känner jag att det går jättebra, jättebra, jättebra. Så liksom jag känner att ett körkort är snart på väg. Är jag verkligen så här blek? Nej, det kan jag väl inte vara. Hej! Jag känner inte igen dig först. Jag bara, är det där min korta vän? Jag vill ha en cheese and bacon och så kan jag ta en Fanta till den. Du ska få din fara. Ingen fara. Nelly har kommit med maten! Och jag har någon god burgare här, den heter cheese and bacon. Jag har någon dip till. Jag är redo att dippa. Åh gud, vad är det här för liten? Är det ett lingon? Den har kryddat. Nej men kolla, det ser ju ut som en fucking lingon. Det kanske är någon sån här husets special. Det heter ju ändå lingon food and friends. Har du något lingon i din? Nej, du verkar inte ha någon lingon. Fast en jävligt varm. Ja men det är ju bra, då är den gjort. Nu ska vi bara hugga in och njuta av maten. Så då vet jag inte, det var jättegott. Nelly är här, hon har bara dock gått för att fixa på sitt läppstift. Nu ska vi till systemet. Sen ska vi köpa någonting snacks i snacks. Sen ska vi se A Star Is Born. Alltså du ser inte så. Alltså dina solglasögon är ju större än vad du är. Ja, jag vet, jag ser ut som en fluga i dem. Men de var de enda jag hittade. En söt fluga! Nelly, den är lika söt som du är. Jag hade en sån här fast mindre i nyckelring till min nyckel som jag tappade bort igen. Igen? Jag vet inte vart den är. Men vad ska vi ha för någonting? Godis. Ah, godis. Last godis eller vill du ha chips? Nej, last godis. Last godis. Hej. Och sen min kompis har skrivit se Marie här i kassan. Just det.
stämmer får du lite rabatt. Ja, det går inte att klaga på. Nej, eller hur? Varför ut? Ja, när det ändå finns. Ja, men vill du ha en bärkasse? Nej, jag kan ta det som den är. Okej, då tar vi första någonsin runda på systemet. Nelly har redan varit här. Men hon var ju här av oärliga anledningar. Nu blev jag bara här. Jag har ju varit inne på systemet innan. Men använder du min korg? Ja, det är lugnt. Vi har ju på dig stis på hemmakväll och köpt lite godis. Det är fett nice. Jag kommer här, vad finns, vad sker, vad händer? Det är jättedött här, men det kanske inte... Det är en måndag. Ja, just det. Folk är på jobbet. Folk jobbar inte som oss och kan vara lediga mitt i vardag. Vanlig vodka. Finns det en ovanlig vodka? Nej, nej. Men vanlig vodka i alla fall. Kling, kling. Såna här saker är ju goda. Nu ska vi se. Oj, inte lakeris. Sour bubble salt, sour melon, sour cola, sour bubble. Den här kan vi testa och se. Kanske blir en hit. Kanske blir en... Jag hittade precis min drink. Eller min kompon som jag köpte i London. Nej, vi testar. 200 spänn. Här kostar den halva prisen. Oj, halva? 99 kronor. Det är fett billigt. Detta är min, som ni ser här. Min vin nu för helgen. Det är en glädra. Som jag säger, om en situation är dålig, ta bara till lite glitter så blir det 100% bättre. Allt är alltid med glitter. Men där tar jag min vin och skuld, tänkte jag säga, med systemet och skuld. Det jag tyckte var lite kul var dock att hon var tvungen att kolla. Skulle du inte till STF? Nej, jag tar den imorgon efter jag gissade. Okej, men det var så kul, hon var tvungen att kolla dagens datum. För jag fick luft för bara några dagar sedan, hon bara kollade ner och så bara okej. Jag kom hit dagen efter min födelsedag tror jag. Och då var hon i kassan och kollade mitt ID och bara åh, en dag sedan, grattis. Jag tackar. Jag fick ingen grattis. Jag såg på samma dag, jag bara grattis till dig också. Ja, så jag känner mig inte så jättefarlig. Jag väntade i några dagar innan jag blev en liten alkoholist. Nelly köpte faktiskt mer än vad jag köpte. Ja. Så att jag är en fin pojke som har drickit nattvardsvin. That's a lie. Ja, ta på dig bilbältet för... Tänk på säkerhet. Let's go. Ja, tänk om vi blir påkörd nu. Ja, när vi står stilla, då är det fan inte mitt fel. Då är det dem. Tack så mycket. No, jag har på. Rätt, även om jag dör så har jag rätt. Nej, men vi får väg hem till Nelly nu för hon ska hämta sin dator. För att jag inte kan koppla upp min dator till tvn för jag är för... Min dator 20. Nej, jag kan inte köra där. För att jag är för snål för att köpa en sån här adaptergrej. Ja, de är fan dyra alltså. Ja, men alltså jag vet inte. Alltså skolan hade jag verkligen inte snål. Eller kunde, jag. Det var ganska lätt att snål. Men liksom, det känns inte riktigt ärligt. Men kör då! Men alltså, bitch... Nelly, nu dör du nästan. Ah, det här kunde aldrig sluta till. Så vi ska hämta hennes dator, så går vi till AI, sen ska vi bara ha mysigt och se på film och bara gråta. Ja, bitch. Ja, gud, jag har faktiskt känslan av att jag har hört att alla säger att den är så gråtfärd. Men vad gör du där? Alltså, där får inte du köra, hörru du. Hej. Hörru du! Så har jag som ett litet alkoholskåp här. Liksom det, okay, det finns inte så mycket, det finns en grenadin. Men det finns en vodka. Och så finns det en liten småsur. Men sakta men säkert kommer det växa. Syns det ens? Ja, det syns inte ens. Kommer det växa upp och bli en stor och vacker spritförsamling. Och nu har jag godiset redo här. Nu ska vi se Stores Born. Alltså jag vet inte hur jag kommer reagera. Jag kommer inte grejen att jag aldrig helst vill se på bio. Men det blev aldrig så. Så att det får bli som det blir. Ja, då sitter vi här redo. Nelly har fått upp filmen på något ställe. Vi är lite kriminella av oss, men vad gör de 100 år? Vi har godis, vi har allt. Så gud, vi är redo. Jag vet inte att ha så godis, men så nu ska vi bara se på film och njuta. Sätt dig. Jag ska. Kamsi, kamsi. Jag ska. I'm ready to cry. Kom till kamsi. Hur ska jag sitta när du har fötterna där jag ska sitta? Ja, det är hundra. Hej då, tack för idag. Vi hörs och syns. Ta hand om dig. Lycka till med att köpa en diskmaskin, tvättmaskin. Tvättmaskin. Ja, men det är där uppe. Ja, jag låste ju upp för dig förut. Jag är så snäll. Puss, puss. Och eftersom att Nelly nu är tvungen att gå, eftersom att hon hade bil och pappa bara, vi måste köpa en tvättmaskin, vår precis gick sönder. Så ska jag se klart filmen nu i min ensamhet, liksom det är bara 20 minuter kvar. Men jag vet ju redan hur A Star Is Born slutar, så liksom, det blir ingen stor surprise, utan blir det bara,
Så jag ser aldrig på filmen, liksom jag känner att det inte är så kul. Och man bara kommer där bara, vänta, det blir aldrig klart att dricka som en serie. Liksom. Sen ska man vänta till ett år på den, så ser man bara, ah. Så jag brukar inte se på det, liksom, jag vet inte vad man brukar se på filmer. Men jag vill visa vart hon ser på sina filmer, så nu ska jag se på A Star Is Born, klart. Så ska jag, åh gud, alltså jag är så mest på mitt godis. Ja, nu har jag sett, jag har klart A Star Is Born, och liksom grejen är att den är jättestor. Det bara kommer där, men eftersom jag redan visste hur slutet kommer bli och jag visste typ hur det kommer vara, så kommer man där, det är inte så jättesorgligt igen. Alltså det är jättesorgligt, men så kommer man där bara, ja, men alltså lite grann, och det är så fin, och sjunger så fint, jag bara, oh my god. Så nu så ska jag ligga här återigen jättedöd och sen kolla till YouTube-video, för liksom det är lagom lej för mig, 11-12 minuter sen börjar jag bli uttråkad, så att lagom lej. Jag har henne. Kolla katten! Jag vet inte om katten gillar mig. Okej, katten vill inte ha en puss, men vad är det om 100 år? Vill han till puss? Jag vill inte ha någon puss, men jag har godis. Jag behöver inte kärlek från en katt. Jag blir också nervös, liksom här ligger katten med mig. Alltså den ligger med mig jättelänge, ni vet jag. Katten brukar bara... Och jag bara... Hej, hej, hej. Den har legat här jättelänge med mig. Den myser och vi gosar. Vi bara kommer här och bara... Ja, så vi har det mysigt. Men vad det säger, och den säger den inte. Liksom, look at this. Nej. Lilla katten och jag ligger här och myser och... Nu börjar Tampi gammal, så jag känner så här att tack för att ni följde med idag. Vi har bland annat gjort lite roliga saker. Vi har sett på film tillsammans. Vi har även gått på system tillsammans och tagit med system och skuld. Och jag och Nelly hade kört lektionen där inne. Och så råkade jag säga så här, men vi är fall inga alkoholister än så länge. Och så råkade den i personalen höra det, så man hör bara... Och där kommer vi och försöker förneka att vi är alkoholister. Fast det är vi ju inte. Men ni som kommer där och bara... Vi alla vet att jag dricker ju, alltså liksom som jag sa till dig, så sällan vi går ut så kommer det här inte bli något galet beteende. Det är om vi börjar få lite försmak för mycket vin, men nej, det kommer vi inte. Så annars känner jag så här, tack för att du följde mig idag, det vet du, det är kul. Du får jättegärna gilla, kommentera, trycka här någonstans och komma till den föregående videon. Prenumerera, jag vet inte riktigt hur sakerna kommer att gå upp. Så hörs och ses sen i nästa video, så får ni ha så bra puss och kram.